Det handlar om någon annan. Det är nämligen så här. Det finns två kvinnor här inne. De hade för vana under sin skoltid, de var ungefär 19 år, att lifta. Och den här gången skulle de lifta till en bowlinghall från plugget. Och de gjorde alltid en deal, för de tyckte det var lite pinsamt att stå där vid vägen. Att de gjorde så att den som stod och förnedrade sig vid vägen, den behövde inte sitta fram och kallprata med den som körde, för det är också jobbigt sådär. Men just den här gången så var det en skitsnygg kille som stannade. Så att hon som skulle sitta och kallprata bara yes liksom. Dubbel vinstlåt. Hon slapp lifta och fick ändå sitta och prata. Och hon tänkte direkt jag vill ha hans telefonnummer och alltihopa. Hon hörde att han bröt på han pratade inte riktigt vanlig svenska. Så de frågade men var är du ifrån? Och då ska han skoja till det lite. Han var från Norge men han sa lite så här på norsk engelska typ så här. I'm from Norway. Och då hör hon på något sätt fel, visar det sig efter ett tag. Men det märks inte i bilen. Det konstiga är bara att de märker att hon har hört fel på några konstiga följdfrågor som kommer. Det första hon säger så här, jaha, det syns inte. Och hennes kompis tänker, hon säger, jag trodde ni var mycket mörkare. Och kompisen vill inte lägga sig i, för hon vet att hon är ju typ kär i killen redan. Så hon låter henne hålla sig ett tag. Så, hur länge har du varit här i Sverige då? I 8 månader till och från. Och så här, åker hem ibland och så här, 8 månader? Du kan redan svenska så här bra, sa hon. Han bara, jo men det är inte så stor skillnad. Jo, det är jättestor skillnad. Och svenska ska ju vara ett grymt svårt språk. Hon var otroligt imponerad och hon i baksätet tycker, vad är frågan hon så här? Men hon vill inte lägga sig i fortfarande för att hon har träffat sin livs kärlek. Men så kommer den här frågan också. Men du måste ju frysa väldigt mycket i det här landet liksom. För ni är ju vana vid sådana extrem värme, säger han. Och då kan inte kompisen låta bli. Nu blinkar jag miss här. Då kan inte kompisen låta bli att fråga då. Men liksom, herregud, det är ju så stor skillnad på Norge och Sverige. Och då säger den här kvinnan, som jag hoppas ska ställas upp här nu i lokalen. Då säger den här kvinnan, hej. Hej Ami. Hej. Med din kompis som också har var varit en... kompis. Var kompis. Din före detta kompis. När du frågar, men det är inte så stor skillnad på Sverige och Norge. Då säger du, Norge? Jag tyckte han sa Uruguay. Ja. Förklara. Hur kan man höra skillnad på Norge och Uruguay? Jag vet inte, kär och galen eller något. Ah, det är en väldigt gullig historia. Uruguay, kände du, fick du hans telefonnummer? Nej, vi gick ur bilen rätt så fort sen. Och han insåg att det var lite pinsamt. Jag tänkte, det var en ganska lång, alltså, det var väldigt många följdfrågor som inte alls stämde med liksom, informationen i bilen. Kände aldrig du att det var så här konstig respons när du satt och pratade hela tiden? Nej, jag tittade mest på honom. Och han bara körde bara, idiot. Ja, det är väldigt kul historia. Du ska i alla fall få en present faktiskt utav oss. Vi gör ju så, Janne, vår studieman, kommer in och nu kommer han med en norsk-svensk parlör och revaxör. Så att du blir... Den här historien, den handlade om två kvinnor. Nästa historia gäller... Ja, skulle kunna gälla alla kvinnor. Jag skulle vilja att alla kvinnor ställer sig upp som någon gång i vuxen ålder har försökt imponera på en man som hon är intresserad av. Stå upp alla som i vuxen ålder försökt imponera på en man som hon är intresserad av. Just det, nu känns det nervöst där för alla. Någon reser sig upp och sätter sig hela tiden där uppe. Jag vet inte. Aha. Stå kvar alla som någon gång har varit ute och joggat, fått syn på den mannen hon är intresserad av. Tänkt att, för han åker bil, tänkt att jag ska nog impa på honom genom att springa skitfort. Och när hon kommer fram i jämnhöjd med bilen så går ledbandet av. Hon bara faller ihop i en hög. Kan den personen stå upp också? Som... Nej men är det samma tjej igen? Stå fram. Det är jättefint. Vilken kompis du har. Men det är ändå en ganska oskyldiga saker. Du vill ju bara imponera. Vem var det du ville impa på? Körläraren. Blev han imponerad? Blev han intresserad? Ja, faktiskt. Han blev det? Men gud vad gulligt. Jag bara tänkte som...
Du springer och så pang, såg han det här när du bara rasade ihop liksom? Jag kommer inte ihåg. Nej, jag skulle också ha förtänkt alltihopa. Men du ska faktiskt få en present till nu. Och det är nästa gång om du vill springa riktigt fint och så här och impa på någon, så får du Janne komma in med Running Magazine, Runner's World, en tidning här hur man springer snyggt.